Det dricka. Nej nej. Allt i livet eller. Inte sitta uppe där. Hoppa här. Kalle. Ska vi se. Där hur många är vi? Nu är vi 10. Kalle. Vi ska dela upp. Ja, men vi ska dela upp. Nej, då jag lägger de här två cigarrerna här. Det är champagne på riktigt. Inte måste jag. Jag ska inte ha det ju. Kan jag ta den? Ja, ja, men då färdig. Skål. Mm. Oh, gott nytt år. Skål och gott nytt år. Skål. Klick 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 klick. Klick där är fan är det krystat. Och så blir det fyrverkeri från Katalja. Det här är roligt. Vilken pangfest.